Sen skulle jag också vilja veta, varför gjorde du så här? Där låts göra. Men dessutom kan man ju få bra avgås. Men när han... Du kör sist! Svara då! Men du kör sist! Nej, kan inte du sitta hem för mig? Ja, det är aldrig. Tack så då, din lilla bög. Olycka. Jag är helt oskyldig. Ja, det var vi! Nej, jag blev slagen hemma. Nej! Jag kommer att lära dig. Jag blev ganska galen, det är jag skjuter från! Thank you.